idag så provar jag mitt tävlingsband för första gången på riktigt. Med de hundarna och den uppställningen som jag hoppas kunna tävla. Bra tjejer, då kör vi! Och jag måste säga att det känns bra. Det är bra tryck i spannet och de nu vilar lite grann just nu. Jag har tänkt att jag skulle filma tidigare, men det var liksom inte möjligt att hålla kameran och styra. Okej, ni hörde inte att jag ska bromsa. Jag försöker inte bli bromsa, men det är jättesvårt när det går så snabbt och det svänger allt möjligt. Men det är därför jag kör idag, för att jag ska få öva på att inte bromsa helt enkelt. Det finns ju två bromsar på en släde. Dels den här som jag viftar foten vid nu, som är en riktigt kraftig metallbåge med två piggar. Det är en slags nödbroms kan man säga. Och sen så finns det en broms som är en skotermassa som inte är här. Som man fäller ner. Och den kan man småbromsa med hela tiden. Och förra gången när jag tävlade förra vinter så hade jag skotermassan nere hela tiden för säkerhets skull. För då kan man bromsa ganska lätt och ganska snabbt om man behöver. Men då ligger också själva skotermattan och småbromsar hela tiden av sig själv. Och jag har gett mig den på att i år ska jag inte använda skotermattan. Så att idag så har jag gett mig order att jag får inte fälla ner skotermattan överhuvudtaget. Så antingen så panikbromsar jag eller så småbromsar jag med foten mot marken. Om jag behöver bromsa. Så att jag får öva på att köra utan att ha skotermattan uppe. Så att inte jag åtminstone ska hålla på och bromsa åt hundarna när de ska jobba och tävla sen. Så, jag har fått sätta sockar på ganska många hundar idag och det är första dagen som de behöver sockar. Men det är ganska vasst och de har börjat få lite slitna tassar nu. De har gått söndag, måndag, tisdag. Ja, så det är fjärde dagen i rad nu då. Ikväll så ska vi packa ihop oss och köra upp på fjället. Och öva lite grann på att köra längre. Så vi kommer köra några timmar, sen kommer vi stanna 4 timmar och ha paus. Och sen kommer vi köra några timmar igen. Så det blir riktigt lång nattkörning i natt. Nu måste jag lista ut vart vi ska. Nu ska vi svänga här tror jag. Så, ja, ha det fint!